Ni är med om det största. Och det största är den minsta. Ni minns de första ögonblicken. Och den där blicken gör er starkare. Så starka att ni är ömtåliga. Men hitta trygghet i Sveriges populäraste barnförsäkring. Trygg Hansa. Trygghet för livet. Hej, Susanne Axel här. När du gör som jag och listar dig på en av Krys vårdcentraler får du en fast läkarkontakt som kan din sjukdomshistoria. Du får träffa erfarna specialister, tillgång till lättakuten och så kan du chatta med vårdpersonalen. Så gör ditt viktigaste val idag. Lista dig hos Kry. Fan vad härligt. Då tycker jag att vi ger en varm applåd för Simon Chippe Svensson! I stora Stockholm. Wow. Och fan vad fett att det är över och vi överlevde. Va? Yay! En global jävla pandemi. Precis som i film och vi överlevde. Så jävla coolt. Vi stirrade döden i ögonen och sa vi är inte redo än. Vi ska leva lite till. Så jävla fett. Vi är riktiga överlevare nu. Det är inte bara gamla skrynkliga judar som kan föreläsa nu det. Det kan vi också göra. Och kan runt i ungarna. Åh, det ska ni veta att det var inte lätt. Fick skäl av grannars bröd. Eller vad de säger, de där. Ja, förlåt. Nu kom jag ut med sån energi. Det lät kanske antisemitiskt. Och skrika skrynklig ljud. Det var inte meningen. Nej, men jag är absolut inte det. Jag har bevis för att jag inte är antisemit faktiskt också. Det är för att under andra världskriget så hejade jag på judarna. Det gjorde jag. Ja, det är löjligt. Jag levde inte då. Men när jag kollar på filmer om andra världskriget, då hejar jag alltid på judarna. Faktiskt. Kan inte den Schindlers List, va? Det var, där är de lite så. Ta mig, ta mig! Ja. Du bytte hemma. Det blev inte rätt hur jag gjorde det. Men vad gött, va? Det är över. Vi kan sitta så här trångt nu allihopa i en stor lokal. Det är helt otroligt, va? För en månad sedan var det här olagligt. Det vi håller på med nu var omoraliskt, ansvarslöst. Men nu är det normalt. Hoppas det känns normalt. Fast jag verkligen, va? Jag tror det är så här det kommer kännas om de legaliserar djursex någon gång. Att det är... Vad är det? Normalt nu. Jag vill inte riktigt. Är det någon som har symptom förresten? Nej, det är bara håll käften om det. Det är så man överlever en pandemi. Det är så vi ska säga på våra föreläsningar. Man höll käften. En smittad svensk tiger. Som vi sa denna gången. Ritade små gulliga tigrar med snuva. Ja, men det var ju som man kunde säga någonting. Man fick fan stryk, herregud. Men det tycker jag vi kan ha kvar efter pandemin. Alla har sin lilla grej som man vill ha kvar. Men det vill jag ha kvar, att man håller käften om sina symptom. För jobbigt folk säger, jag är faktiskt lite förkyld. Ja, vad fan ska jag göra åt det? Ingen läkare nu, jag är bara orolig att jag ska bli smittad. Fan, och det är samma som de stackarna som har fått HIV. De måste ju berätta det. Tycker jag är synd om dem. Att de måste säga så att du innan vi har sex ska bara säga det. Att jag har en sexuell överförbar sjukdom som inte går över. Men håll käften, säg inte det. Nu är det bara redo att jag ska bli smittad här. Det kommer inte vara alls skönt för mig. För visst, det smittar väl inte, eller? Det där med HIV längre, jag fattar inte riktigt hur det är. I Malmö så sitter det sådana klisterlappar i hela stan. Faktiskt på riktigt så står det så. HIV smittar inte under behandling. Och man blir så, ja, fast jag vill ändå inte. Riktigt. Att det är någon stackare som satt upp alla dem. Hallå. Lik med mig. Jag är så ledsen, jag kan inte. Ja, hugga. Men skönt att pandemin är över i alla fall. Jag tyckte inte om den så mycket. Jag tyckte det var fruktansvärt tråkigt. Framförallt där början när allt var så jävla negativt på nyheterna. Alltså, så fort man slog på någon nyhetskanal så var alltid så. Åh, han är ledsen. Han är arbetslös. Det är tråkigt. Det är inställt. Det var så jävla tråkigt hela tiden. Så jag tog en stäng av. Kollade inte på nyheter på ett helt år. Och sen när slutet där vaccinet kom så tänkte jag, nu kan jag börja igen äntligen, för nu borde det vara positivt. Men då hade de varit så marinerade i negativa nyheter, de kunde inte säga det på något annat sätt än bara så. När vaccinet kom så var ju nyheterna så överallt, det finns för lite vaccin. Så bara, jo, så kan man vinkla den här fantastiska nyheten ju, att det äntligen kommer till medicin. Och sen när det började komma ganska mycket medicin, det var ju bara nyheterna så, botningssystemen är för dåliga. Ja, visst, så kan man beskriva den här situationen också. Om man är riktigt tråkig. Så jag är säker på, om vi hittar aliens på Mars så kommer nyheterna vara så. Och vi hittar aliens, men bara tre.
Jag hade hoppats att det var fler, men nu var det tyvärr bara tre. Och det värsta var ju början där de hade presskonferensen varje dag, berättade Mark som hade dött. Alltså för fan, om jag hade varit president, då hade jag haft presskonferens varje dag och berättat hur många som hade överlevt. Ha! Idag har 10 miljoner 600 000 överlevt. Yes! Lycka till corona, så bra är du inte i alla fall, va? Det är mycket, man ska gjuta in hopp och mod i alla. Det är väl det nyheterna tillför, är det inte det? Jag är också trött på så här nu när vi äntligen kan sitta ute några kvällar på sommaren. Då är alltid nyheterna så här: isen smälter. Jo, så kan vi beskriva det, men det, man kan väl också säga att det är ganska gött i Sverige på sommaren, eller? Det är inte bara negativt i alla fall. Nej, men jag tror man kan ge liksom nyheterna gin och tonic. De bara, isen smälter. Ja. Drick upp spriten i alla fall. Kan du njuta av det positiva, för fan? Ja, men alltid när de pratar om värme så är de så jävla ledsna. Det är ofta så, är nu ett dystert värmerekord har slagits. Va? Sen är rekorddystra. Va? Rekord? Det är fett ju för fan. Vi har slagit rekord. Människan har fan skapat det allra så varmt på jordklotet. Det är vi som har gjort det. Sträck på ryggen. Låt aldrig någon säga att det är dåliga. Människan är så jävla bra. Alltså vi det är så jävla gött. Nu har vi satt som mål att vi ska höja med 2 grader. Kan höja lite till det, hoppas jag. Älskar människorna, skulle aldrig djuren klara av. De bara, vad håller ni på med? Vi höjer temperaturen på hela jordklotet. Wow. Jag har inte ens tänkt på att man kan det. Nej, men det har vi. Fan, vi borde vara med som gubbar i en bastu så. Tycker du det är varmt? Tycker inte jag. Lite till. Kör ju. Ja, i alla fall. Jag såg faktiskt på Aktuellt någon gång att de hade skickat ner någon stackare där till Afrika. Han skulle berätta om att det var något om klimatet. Som han skulle berätta att det var varmt. Bara, ja, det är klart det är. Du är i Afrika, din idiot. Åk inte till Afrika då om du är rädd för att det ska vara varmt. Och han stod också där som korrespondent och hade så svenska sommarkläder. Då är det klart det är varmt också. Så du vet, korta med skjorta och kaki i byxor. Då, så klär sig inte de. Jag tror det var Marocko. I där så klär de sig liksom i sån här särk och liksom en sån hatt. Eller en sån sliten Liverpool-tröja. För att det är bra mot värme liksom. Men han hade inte fattat det. Jag tycker alla korrar borde klä sig så som lokalbefolkningen klä sig för att det skulle se bättre ut. Så han skulle ha så särk och sån Marocko hat på sig liksom och berätta där. Och de i USA kan ha jeans och cowboy hat. Och berätta så. Nu är det snart val och därför är det ett val till här precis innan valet. Man har haft massa val innan valen där. Det är så jävla märkligt. Och skulle de haft någon korrespondent i Serengeti-öknen skulle han varit helt naken med kukrör. Bara så. Hej. Serengeti så finns det nu fler antiloper än lejon. Eller vad de har. Jag vet inte vad de har för nyheter där i Serengeti. Jag har inte kollat upp det tyvärr. Jag ber om ursäkt för min slappa research. Han var i alla fall där, tror jag det var i Marocko. Hade så jävla ball nyhet om värmen, va? Som han fick att låta negativt. Jag fattar inte om han fick ihop det. För han sa så här, nu är det så varmt här, va? Så nu kan man steka mat rakt på asfalten. Vad skojar du? Det är inte sant, tänkte jag. Men då hade han med sig en kille bakom som filmade sen. Med stekan, stekte tomat och så. Och jag bara, fy fan vad ball det här var. Det är ju skitgoda nyheter ju. Nyheten borde vara så, nu behövs inte längre spis. Äntligen! Fattiga behöver inte köpa spis. Kan gå runt med steken, bara drämma till en fåg. Bang! Och så steker den så. Maten är klar. Åh, vi har råd med mat. Inga problem, älskling. Och det är klimatets förtjänst. Det är människan som varit så duktig. Jag är i alla fall människan. Det måste jag säga. Men det är också skönt nu pandemin är slut. Vi får göra massa grejer. Vi kan vara på en sån här teater. Vi får börja demonstrera igen nu. Egentligen. Det har vi inte fått göra det här första majtaget. Vi har varit inställd 2 år i rad. Då tänker man så. Orättvist har det inte varit då. Eller? Man kan demonstrera. Man måste inte demonstrera. Ja, det är väl lite orättvist. Men det är inte som BLM. De demonstrationerna hade vi ändå då. För det var ju viktigt liksom. Inte som första maj. Utan... Det var ju superviktigt. Det är skönt, visst är det skönt att man kan säga BLM? För det sista ordet är så himla svårt att säga. Händer med mig. Black lives, inga problem. Sen kommer det matter. Black lives matter. Matter. Man kan inte säga T, man kan inte säga, det är fan omöjligt att säga matter. Det är som vatten på engelska. Det är jävla störigt att det är vanliga ord, det ska vara omöjligt. Water. Water? No. I'm from Sweden, it's water. No? Wa? Nej, fuck.
Alltså att när jag är i utlandet och de frågar så, what would you like to drink? A glass of a beer please. Ja, i alla fall. Men första maj, det är mitt lite favorit, vad heter det, demonstration. Jag tycker det är härligt att se vad de har för åsikter nu för tiden och sådär. Men den bästa ramsan är ju den vanligaste. Det är ju den, vi vill ha sex, vi vill ha sex, vi vill ha sex timmars arbetsdag. Jävla svung i den, alltid gillat den. Härligt budskap också, eller hur? Alla vill ju jobba mindre, va? Den är så jävla bra och lite lurig är den ändå. Eller hur? Man blir alltid förvånad när de ropar så, vi vill ha sex. Och bara, ursäkta, vad sa de? Och sen kommer det en gång till, vi vill ha sex. Och så tänker jag så, är det kanske nu jag går fram då? För att jag har aldrig varit sån liksom, som går fram till tjejer så, hur ska vi knulla? För att jag vill inte verka så framfusig. Det hör man nästan på det ordet, det är inte bra att vara fusig. Nej, alltså, han är fusig, det var inte bra, va? Jag tyckte ändå han var härligt fusig. Nej, det tyckte jag inte. Nej. Och sen kommer den sista raden, vi vill ha 6 timmars arbetsdag. Och bara, vilken tur jag inte gick fram. Men de får nästan skylla sig själva om det händer, för den är fan lurig. Så där de ber ju om det liksom. Men den är så jävla bra också att det är nästan det enda politiska förslaget jag kan av sossarna. Det är det att de inte tycker om invandrare längre. Men liksom då undrar man också, varför inför de inte det bara då? För visst har de haft makten ganska mycket tid ändå. De kan införa 6 timmars. Alla vill väl det också, eller toppen. Så tänker jag, tror det bara att de inte vill. För att vadå, ska de inte ha sin bästa ramsa kvar i tåget? Vad ska vi sjunga nästa år? Nej, du har rätt, vi behåller det här med 8 timmar. Så vi kan ha kvar den. För den är svår liksom, att återskapa på något annat sätt. Det är liksom, man kan inte bara hur som helst bara, vi vill ha avsugning, vi vill ha avsugning. Vi vill inte ha rutavdrag. Vad är den? Nej, men fan, det måste vara något snuskigt, annars vet jag inte. Det var en ordvits också. Ja, nej, det bästa vore om de införde det, så kunde de ge ramsan till alla incels när de demonstrerade. Då skulle de grunsa, vi vill ha sex, vi vill ha sex, vi vill ha sex och en arbetsdag. Snälla, vi får bara jobba. Ska inte skämta om dem, herregud. Ja, nej, men jag är sån med åsikter. Jag tycker nästan allt är härligt, va? Med alla åsikter. Men däremot, jag har vissa gränser. Jag accepterar fan inte cookies. Det gör jag inte. Får frågan ofta, accepterar du? Nej! Inte idag heller. No! Ibland. Ja, för ursäkta, det var ett sånt här stå upp skämt då som jag skriver när jag håller på med stand-up. Det är så dumt att jag slutade med stand-up och i 5 år hade jag uppehåll. Och jag har aldrig varit så lycklig som då. Gud vad det var skönt att inte hålla på med stand-up. Och sen så nu fick jag liksom börja igen och träna inför den här liksom teatergigget. Var vi tvungna att gå på såna här klubbar och uppträda. Och då fick man träffa såna andra jävla stupar. Alltså, fy fan. De är alltså ungefär som Albin, liksom så liksom spritfeta. Fattiga singlar liksom. Man ser desperationen i ögonen. Så skrattar åt mina skämt. Jag har inget annat. Ja, skiter väl om ni skrattar eller inte. Jag har en familj som älskar mig. Så det är lugnt. Och så har jag en massa pengar som jag älskar. Så att herregud, tänk inte på mig. Ja, jag märkte det när jag började med stand-up, att jag är liksom för rik och framgångsrik för att hålla på med det här egentligen. Alltså, fy fan vad töntiga de är stuparna. Alltså, jävla losers allihopa. Där är jag med Bianca Kronlöf. Hon skrev på Instagram att man ska sänka de jävla komikerkillarna. Ja, det ska vi fan, hon och jag. Tänkte jag. Med våra plattformar, ner med de jävla töntarna. Hon tror ju de är så sexuella predatorer. Nej, det är de inte. De är sådana Tori Kullgrens allihopa. Så. Men vi ska sänka dem, hon och jag, det vet jag. Ja. Det enda som är tuntigare än stupare, det är sådana som går på stand-up. Alltså. Fy fan. Jävla losers. Jag är så tråkig, jag kan inte få något att skratta själv. Känner ingen som kan få mig att skratta heller. Så får vi betala 300 kronor då, så att någon annan kan få mig att skratta, för jag är så tråkig. Jävla tönt han är. Nej, förlåt, nu säger man är framgångsrik. Man skiter liksom i lite så att man bara skämtar. Annars är det ju så, folk frågar, får man skämta om allt? Ja, men inte om publiken. För då blir de ledsna. Det vill man inte, man vill att ni ska vara glada liksom. Så det är därför man har den regeln alltid. Och det var ju därför, du vet, Claes Malmberg, när han sjöng den rasistiska visan om Husby. Han visste ju inte att parlamentet var så stort i Husby.
Då har han ju aldrig sjungit den visan då, för då är det ju de lite ledsna, visste han ju det. Men det är tydligen jättestort i Husby, visste inte jag heller. Att de sitter där och säger, kom älskling, kom nu i det här programmet med massa kändisar från 90-talet. Åh, de är så kul. Det var ju 20 år innan vi kom hit. Ja, vi måste visa massor. Kim, vi inte kommit tidigare älskling. Ja, det var så kul. Åh, där är hon, vad heter hon, Annika eller vad fan hon heter, som är med i Farsar med Stefan och Christer i Falkenberg. Ja, hon är kul. Åh, kolla älskling, idag är Marika Karlsson med. Hon ser ut som vi, ja. Då kan vi känna igen oss i det hon säger. Kul, kul, kul. Nej, förlåt, herregud, det blir kanske fel. Om det är det någon från parlamentet här idag, då blir ni ledsna. Det var inte min mening. Det var dumt. Visst är jag snygga i året idag, tack så mycket. Jajamensan, det är bra. Ja, nej, det var ett fånigt skämt där. Frisyren är det enda jag inte riktigt får till med mig själv riktigt, tycker jag. Allt annat perfekt. Jag är så snygg i ansiktet, snygga kläder och så. Jävligt bra åsikter också, tycker jag att jag har faktiskt. Får ofta komplimanger om det. Fan vad bra åsikter du har. Nej, ingen fara. Jag skulle ha så bra åsikt som du. Ja, men då får du träna. Det är inte så lätt. Ja, i alla fall. Men frisyren har fan aldrig riktigt fått till. Och så nu när jag blev så rik liksom, så tänkte jag, nu ska jag fan fixa till det. För jag har innan bara gått till sådana frisörer runt i Möllan. Det är sådana liksom skitfrisörer där som kostar 70 spänn eller något. Och de tar fram en sån maskin och vum, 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 och sen är man färdig. Tänkte jag, nu ska jag fan unna mig något riktigt fint, va. Så jag tog vår lilla tunnelbana som jag har i Malmö ut till Hyllie där. Vi har ett sånt jättefint köpcentrum där som heter Emporia. Jag vet inte, entrén där bara andas lyx. Det är så jävla fint, va. Det är liksom glas fast färgat som bärnsten. Och så det böjt så här. Fattar inte hur man ens böjt. Måste kosta så jävla mycket, va. Man tänker, här är det fint. Och liksom entrén också så jävla härlig. Där till vänster är det en stor blomsterbutik med stora härliga blommor. Och sen till höger så är det Jensens böffhus. Här är god mat och grejer också. Riktigt fint, va. Kommer man in där rätt in så möts man av Hugo Boss-affären. Svindyra kläder, va. Så där ni hör, det är riktigt fint här inne. Här ska jag bli fin i håret, tänkte jag. Tog rulltrappan upp till andra våningen. Jo, det är två våningar. Det är riktigt, riktigt fina butiker, va? Så att det är gutt. Det var flera frisörer där uppe. Så jag valde den som var finast med glitter och massa speglar och sånt. Och så gick jag in, har ni tid? De bara, ja, det har vi. Och ja, det var ju för klockan var 11. Jag kan gå lite när jag vill, va? För jag är så framgångsrik. Så det var lugnt. Så då hade hon tid. Så satt jag mig där i frisörsolen. Och så började hon peta lite hår. Så sa hon, oh, vill du börja med att tvätta håret? Jag bara, vad fan sa du? Sa hon precis att mitt hår är flottigt? Fy fan, att få sån spark i magen när man går till en så fin frisör. Det har de aldrig sagt runt Möllan när jag suttit med där. De bara sa, vum, vum, klipp, fint, har de sagt. Det är inte så, hej, du är flottig. Ja, fan, det taskigaste jag har hört. Men visst, okej, sa jag. Så jag visste, du kan väl tvätta mitt hår. Så gick jag iväg till en annan stol där jag fick sätta mig ner och luta huvudet bak. Så, och så, när hon tvättade mig, visst, det var så jävla mysigt alltså. Jag satt där riktigt mös. Nu tänkte jag så när hon tvättade mitt hår. Undrar om detta är lagligt. Alltså det är lagligt för henne såklart, men är det lagligt för mig? Att betala för den här mysiga tjänsten, det är inte självklart, men ja, nu kör vi på här. I alla fall så fick jag gå tillbaka till den vanliga stolen sen och då frågade hon mig så, hur vill du ha det? Och då sa jag, som jag brukar säga, jag ser ut som en fotbollsspelare. Och då hade jag oturen att jag hamnat hos Malmös dummaste frisör. För då sa hon så här, hur ser en fotbollsspelare ut? Har du aldrig sett en fotbollsspelare? Och då hade hon något argument om att de ser så olika ut. Jo. Men om jag hade bett dig rita en elefant. Nog hade du kunnat på ett ungefär då. Även om de ser lite olika ut då. Att några har stora öron och några har små. Som säger, de är inte så små ändå. De är rätt stora de med. Men ändå. I alla fall, alltså hon påstår där, ingen aning. Där saknar jag också de frisörerna runt Möllan. För där går man in bara så, jag vill se ut som Beckham. Och de här, inga problem, vum, vum. Vi kan fixa Neymar också. Vi bara, säg vad du vill, vum. Det fick jag inte, så hon gjorde sitt bästa där. Det ser ut som fan, fick fixa till det själv hemma sen nu. Så det är liksom, värdelöst. Det är trist när man blir rik, när man märker så att allt kan man inte köpa för pengar. Det finns det, kärlek och fin frisyr. Det går bara inte, hur rik man än blir tydligen. Men vet ni vad man kan köpa för pengar? Som jag och min fru gjorde. Man kan köpa en lägenhet. Jo då. Gjorde vi förra hösten för 4,5 miljoner. Mycket, va? Inte så mycket för mig faktiskt.
Nej, då jag säger ju aldrig så 500 000. Jag säger bara 0,5 miljoner, för det är så jag uttrycker mig alltid. Vad kostar ölen? 0,000067 miljoner då, ja. Ja, men då tar jag två år, men är jag på decimal miljoner. Löjligt. Ja, nej, helt ärligt, det var ju pissdyrt då, va? Men det blev så dyrt för att det var budgivning. Och så att, det visste inte jag, men ifall ni ska köpa en lägenhet, bra att veta det. Att de som säljer lägenheten, då vill de ha bud. Så då måste man gifva dem det i en då, så kallad budgivning. Som då går till så att man ger dem ett bud. Och sen så lutar man sig tillbaka och väntar, sen kommer mäklaren tillbaka. Nu vill de ha mer bud. Ja, okej, då får jag gifva dem ännu ett bud. Skickade du det budet med dig till dem? Ja, säger mäklaren. Skickade vidare. Och sen så till slut bara, jag vill ha ett bud till. Så jag tänkte, hur fan många bud ska de ha? För helvete, blir irriterad. Så då gav jag dem budet. Du ska icke dräpa. Femte budet. Och då vann vi det budet. Det är roligt, man kan vinna en gifning. Ja, det går. Och det var, men då, först blev jag glad. Men sen tyckte jag det var lite pinsamt, för då fick jag säga att mäklaren sa alltså, så herregud, förlåt, jag har inte 4,5 miljoner. Jag vet att jag under budgivningen betedde mig lite så att jag sa saker som pengar, inga problem för mig. Du vet väl vem jag är, herregud. Så. Men jag har inte det, men då sa han, det är inga problem, Simon, du behöver bara ringa en bank och be att få låna pengar. Jaha, så ringde jag lite banker och sa, schyssta, för att låna lite pengar, snälla, jag lovar att betala tillbaka om 70 år. Och då var det en bankgubbe som bara, ja. Då ska vi se. Goda nyheter från IKEA. Nu är det bekräftat att fler än 1000 produkter har fått nytt lägre pris. Som till exempel soffor, skåp, stolar, ljuskällor, sängkläder, kuddfodral, bord, vaser, köksredskap, byrå. Vill du ha fler goda nyheter? Välkommen till IKEA och IKEA.se. Ett smart medlemstips från Coop. Älskling, tar du bilen och storhandlar sen? Vadå bilen? Jag beställer online med hemleverans. Oj, lyxigt. Ja, och billigast. Exakt. Enligt Matpriskollens undersökning får du den billigaste matkassen med hemleverans i Stockholm när du storhandlar hos oss. Gå in på coop.se/handlabilligt. Välkommen till ditt Coop. Upptäck det vackra ljudet av McCrispy & Company. För endast 89 kronor. Den smakar exakt som den låter. För ett ännu godare McDonald's. Självklart. Det tyckte jag var fint av honom. Han kommer inte ens leva när jag betalt tillbaka allt. Men då är en sån riktig farbror som var för företaget och inte för sig själv. Så det var härligt, tyckte jag. Så då kunde vi köpa den jättedyra lägenheten, 4,5 miljoner. Och då tänker man så, då är vi då den en fin lägenhet som jag köpte. Ja, den var ganska fin, men det var någonting med elementen, någonting luft. Som jag inte riktigt förstod. För jag har aldrig fattat hur man känner om det är luft i elementen. De är lite stenhårda så. Cyklar vet jag precis, det här är ingen luft i det, säger man. Element bara, det är luft, ska det vara luft, ingen aning. Men resultatet var i alla fall att det var kallt. Iskallt förra vintern då där. Och det förvånade mig lite. För det var liksom inget jag frågade under visningen där. Så, den här lägenheten, är den varm? Kan man bo där på vintern också? Eller är det så att säga en kall lägenhet? Så det var en kall lägenhet då. Men då är det också så jävla gött att vara rik och framgångsrik som jag var. För då är det inga problem. För då vet du, då jag har ju rum med tröjor. Hela familjen, nya tröjor. Så hade vi dem på oss hela vintern. Det var ju perfekt. En annan liten knasig grej i min lägenhet som jag köpte för 4,5 miljoner, det är att fönstren och takfönstren läcker. När det regnar då så rinner det vatten rätt ner på golvet så. Eller på soffan eller vad som kan stå där under, va? Men det sa de faktiskt på visningen att ja, men de här fönstren läcker och så. Och då frågade de så, men då byter man väl dem bara? Och då sa de, nej, det får man inte här, för de här husen är K-märkta, så man får inte göra sånt. Ja, okej, okay. Så det är kommunen bestämt det då, ja. Det läckte på 20-talet, så det ska läcka idag också. Sådana här minnen som vi ska ha runt om i Malmö stadet. Det har inte alltid varit så fint att bo här. Men återigen, så jävla fett att vara rik då, va? För det är ju bara att lösa det problemet. Då köper man hink. Här sätter man en hink. Om den blir full köper man en hink till. Så att jag har liksom inga problem längre när jag är så jävla rik.
underbart att bli tagen av polisen också. Det var nästan kul för mig. Jag hade nästan sett fram emot det. För att jag var ute och cyklade. Jag cyklar ganska ofta då till innebandyn. Så, va? Och då har jag min bag i, vad heter det, cykelkorgen. Och så har jag cykellampan på styret så här bakom bagen. Där då. Och då har jag sedan ganska lång tid tillbaka tränat in ett litet manus i huvudet som är så om polisen stannar mig. Och det är där polisen säger så, hallå där, du har ingen lampa. Och då tar jag undan bägen och så säger jag, jo då, det har jag visst, den är här. Och då säger polisen, fast där bak syns den inte. Och då ska jag säga, men då var det ju konstigt att du såg mig. Det är en satirisk pjäs som jag har kommit på. Som visar på det absurda med att jag har en lag om att man ska ha cykel på, vad heter det, lampa på cykeln i stan. Det är såna här lampor överallt. Och då tänker jag att polisen skulle säga så, nu förstår jag att mitt arbete är lite meningslöst. Nu går jag och fångar riktiga bovar istället. Det här var drömmen då, men i alla fall. Men då stannade polisen med och så sa han, han kom in fel i manus, va? För att han sa inte så, du har ingen lampa, utan han sa så här, vet du varför jag har stannat dig? Jag bara, gud. Jag löser det här, inga problem. Jag tar hans replik, tänkte jag, sen tar jag min. Så då sa jag, det är för att jag inte har någon lampa, men den är här. Och då sa han, nej, det var inte därför jag stannade dig. Jag bara, men herregud, jävla dåliga skådespelare, fan. A-cab, verkligen, all cops are bad actors. Nu kunde jag liksom inte rädda situationen. Så jag bara så här, först med den jävla frågan, vet du varför jag stannat där? Varför ställer han den frågan? Jag undrar om de alltid gör det, poliser. För att liksom man ska råka säga något som de inte känner till. Det kanske kan bero på min haschplanta i garderoben. Som jag odlar med fina haschbladen som nu är ganska stora. Ska rulla sen till en haschcigarett när jag kommer. Sa jag såklart inte. Avslöja inte min haschplanta, såklart. Jag är inte dum, va? Men han höll på där. Vet du varför jag stannade? Jag tänkte, varför ska vi stå här och improvisera när jag har ett manus? Jävla onödigt. Det blir inte bättre när vi improviserar, för fan. Men då sa jag till slut, nej, jag vet inte. Kan inte bara säga det? Jag har bråttom till innebandy nu, för fan. Och då pekar han liksom bakom mig. Så han, ser du där bak? Jag har ingen aning vad du pratar om. Vad är det? Och så han, där bak är en stoppskylt. Och du stannade inte där. Nej, så oj. Så nu är det alltså olagligt att inte göra saker också. Fan svårt att vara en lydig medborgare i det här landet, gnällde jag. Men sen så försökte jag vara på bättre humör, för det var ju kallt där ute, stackars polisen stod. Han var rätt trevlig också. Så han skrev ut en liten böter till mig och jag frågade hur mycket är böten på. Så han 1000 kronor, och då började jag ju skratta. 1000? Det är ingenting för mig, så jag. Jag vet inte vem jag är. 1000, det betalade jag för en ful frisör för ett tag sedan. Alltså, herregud, 0,00001 miljon. Vi kan säga 2000, 2000. Så det går inte, sa han. Det är samma för alla. Samma för mig också. Hur ska jag då lära mig? Herregud. Ja, det var konstigt, tyckte jag, att jag skulle betala samma där. Men jag tyckte det var konstigt också, det var så många polisen stod där den här korsningen. Och fan, det var så, vad gör ni så? Vad håller ni på med här idag? Så berättade han då att det var en sån här vecka som de har i Malmö i alla fall. Jag vet inte om de har det här. Sån här operationsvecka som heter Operation Sandslott. När polisen ska ta alla vapen och droger och kriminella. Det ser ut att de har en vecka till det. För jag undrar, vad gör ni alla andra veckor om året? Visst är det som är ert jobb, va? För det är ungefär som i sjukhuset som vi har lärt oss nu under det här året, att det finns en avdelning där de jobbar intensivt. Det kunde väl varit fler, va? Att det är så, kan jag schysst hamna på intensiven? Nej, du får gå till passiven där med din stukade fot. Kan du inte försöka jobba lite intensivt? Nej, vi har en avdelning till det. Det är för att det inte ska vara... Nej, det är kanske bara jag som är dum. Det finns säkert flera avdelningar. Flera intensivavdelningar, va? Bara att man säger så, intensivvårdsavdelningen. Alltså ungefär som man säger polisen. Det är ju många poliser. Det var roligt en gång jag ringde polisen och sa, är det polisen? Jag bara, är det bara du? Eller menar du poliserna? Alltså jag fattar vad de menar, men det låter så jävla dumt, tycker jag, när de på tv säger så. Stockholmspolisen ska ta krafttag mot de gängkriminella. Stackars han. Kan ni snälla sluta?
Jag tar krafttagen. Ja. Polisen. I alla fall, jag har mått så jävla bra de här 5 åren när jag inte kört stand-up. Alltså, herregud, jag fick så bra självförtroende också, så jag friade till min flickvän. Det var, då hade jag mycket självförtroende där. Och hon sa ja och började gråta, så det blev så, nej, nu vill jag inte längre. Nu är du lite klängig här, tycker jag. Nej, jag skojar bara, jag var ju såklart nervös att hon inte skulle säga. Så det var ju kul hon sa ja. Men det är ett bra tips till alla sätt fri, att jag gör som jag, bara ambushar bakifrån med ring. Så ska du ha den här? Ja. Perfekt. Jag tror ingen säger nej i det läget. Men det var ju romantiskt och fint, så 2019, vi planerade då att 2020 ska vi då ha ett bröllop, ett stort fint bröllop på sommaren där. Men det gick ju inte riktigt som vi hade tänkt oss då, för det var pandemi och så. Det var ju lite på gott och ont, va? För att vi hann börja liksom en sån här lång inbjudningslista med liksom 100 pers på. Och det var många där jag inte riktigt gillade, va? Alltså min fru, jag såg ju hon skrev upp namn som inte ens hon gillade. Vad fan är det så? Då ska jag också bjuda folk jag inte gillar, så började skriva upp. Helt ohälsosam tävling vi hade där om vem som kände flest. Så det var på ett sätt väldigt bra. Och så var också tur att mina föräldrar hade ett stuga i Småland och vi kunde vara. Vi bjuda in så här 25-30 pers. Och då var det ändå några jag inte gillade alltså. Då var jag väldigt glad att det var inställt. Men det var tråkigt också att vi inte kunde ha det som vi hade tänkt. Vi hade tänkt ha K. Svensson som vigselförrättare. Vi känner honom båda två liksom. Men då har de en regel som är så att man måste bo på det stället där man förrättar. Och anledningen är... Hur skulle det annars se ut? Då hade väl folk åkt runt och förratt lite hur som helst bara. Där de inte bodde. Oj. Nej. Lite regler och lagar får vi ändå ha i ett samhälle. Det får du acceptera, Simon. Självklart accepterar jag det, länsstyrelsen, sa jag. Bugade och bockade mig och så. Men han fick bli vittne istället då. Det ska man ha när man gifter sig. Tycker jag så himla kul att man måste ha vittnen. Ifall jag en dag skulle säga så, va? Nej, det har inte hänt. Jag är absolut inte gift med det. Vem är du? Skulle hon kunna säga att vi har vittnen, Simon? Ja, Kvarsvensson. Säg nu det jag vill också. Han fick vara vittne då, så fick vi leta upp en ny vigselförrättare då, som bodde i närheten av Lidhult, där den här stugan ligger då. Och då fick man gå in på en hemsida, så vigselförrättare i närheten av Lidhult. Ganska många namn då, förvånade mig, kanske säkert 20 stycken. Men det var ett namn som stack ut lite mer än alla andra. Nästan liksom ploppade ur skärmen så här, för det var en kändis. Det var Eskil Erlandsson. Och jag sa, han måste vi ha, va? Eskil, så jävla kille, vår gamla lantbruksminister. Ni som inte kommer ihåg, han är mest känd för det här YouTube-klippet när han står i riksdagen och de pratar om djursex där, va? Och han har sånt jävla bra argument. Jag vet inte om han är för eller emot, men det är svinbra argument. På något sätt, han står där och säger så, tänk om man på ett kön skulle stryka något. Som för en hund. Smakar eller luktar gott. Det är så jävla fin poesi den. Jag tror de orden sagts i den ordningen innan. Tänk om man på ett kön. Va? Skulle stryka något som för en hund. Vad fan snackar de? Smakar eller luktar gott. Det är så kul att han gjorde skillnad också, smakar eller luktar. Ifall man då sträcker på något som för en hund. Luktar väl gott men smakar. För man har den böjelsen att man vill att hundar ska lukta på ens kön, men inte tycker om när de äter på ens. Undrar vad det är han menar. Det skulle man vilja ha. Men i alla fall, det är så taskigt att han är känd för det. Alla skrattat, ha, Eskil, vad dum du låter. Men det var ju en debatt i riksdagen om djursex. Alltså, vad fan, det är väl klart man säger lite sånt. Det måste ju flera ha gjort. Bara att de kastade de klippen så ingen fick se. Jag är helt säker på att någon annan också var tvungen att gå på svar, Eskil. Alltså, ja, det var ett intressant argument, Eskil. Men vad säger du om jag säger att man stryker något på ett kön som för en hund smakar eller luktar? Äckligt! Ja, oj, det var en bra vinkel på livet som jag inte tänkt på. Ja, men det gick ju inte att inte välja honom när han dök upp där. Så det var ju tvungen att göra. Och sen så blev han inte minister längre, va? För att det var någonting sexuella trakasserier, va? Och han blev inte dömd i domstol, men han blev dömd i alla våra sinnen. Så vi vet ju alla vad han har gjort. Så det var väl väldigt romantiskt av oss att ha en riktig MeToo-präst som... skulle viga oss. Och som vittne då någon som har hotat att hugga en yxa i fittan på någon. Så det var väldigt romantik, får man säga. Väldigt romantiskt bröllop. Många tårar. Glädje. Mest.
Ja, men det var fint. Jag var lite nervös då och märkte att jag skulle gifta mig. Jag har aldrig gjort det innan. Det kan man kanske tro, jag som är så framgångsrik och snygg. Men det här första gången då, och så sa jag också fel. Det var så jävla pinsamt. Man märker att man har kollat för mycket på amerikansk film. Så, där. Så när han frågade, tagar du denna Kristina, bla bla bla. Så jag bara, I do. Jag bara, förlåt. Jag menar, me too. Men nej, jag menar ja. Då tittade han på mig och sa, man kan säga vad som helst, det betyder ja. Man kan säga mjau. Nuff, nuff, gå bra. Det viktiga är att du på ditt kön stryker något som för Kristin smakar eller luktar gott. Nu kan du kyssa bruden. Jag tänkte jag skulle skriva en bok för ett tag sedan och så gjorde det. Jag tänkte jag måste ha ett bra knep för att folk ska få läsa den. Va? Och då kom jag på det här knepet att jag skriver en deckare. För att vi människor är helt besatta av att få veta vem som gjorde det. Det är det enda vi tänker på, vem fan gjorde det? Det är det som skiljer oss från djuren, va? För att om det ligger en köttbulle hemma hos mig skulle jag tänka, vem fan gjorde det? Vi har inte lagat köttbullar här på flera veckor. En hund hade bara så... Jag ska ha. Vi människor kan liksom inte släppa det. Vet du, Olof Palme blev mördad. Vem gjorde det? Det är det enda vi tänker på. Lars Vilks med en bilolycka. Vem gjorde det? Men det var ingen som gjorde det. Ja, men ändå. Spännande att tänka sig ändå, det kanske var någon som gjorde det. Man hör en bra låt på radion, vem gjorde den? Måste ta reda på vem som gjorde den. Kolla på fotboll, det blir mål om man inte ser, vem gjorde det? Det var Alexander Isak, vad skönt. Jag är på så jävla besatta, du vet man kan få en lapp i brevlådan och det står så, jag ska döda dig. Vem gjorde det? När man tänker, för lämnar man den till polisen och så, de har det som jobb. Jävla bra, ta reda på vem som gjorde det. Och då kommer på att det funkar även liksom ett bokform. Jag kan skriva så, det har skett ett mord. Och då kommer ni läsa bara, vem gjorde det? Det har inte hänt det jävla får. Jag måste bläddra. Vem gjorde det? Så jävla korkade. Men så gick jag på det själv faktiskt i somras då, efter jag hade skrivit boken, för då råkade jag se en deckare på tv. Det var den här morden i Midsommar. Jag kunde inte sluta titta på det, för jag var tvungen att få reda på vem fan var det som gjorde det. Och det var så konstigt, för det var världens sämsta jävla skitprogram, va. Det var en tjock, ful brittisk polis som i grund så regnade hela tiden bara, where was you the night of the murder. Och så jävla tråkigt och fult liksom. Han hade en ännu tråkigare fru som stod hemma och lagade mat så. Hello, maybe you should eat more healthy. Det var så jävla tråkigt. Han bara, no, I should eat this korv. Vad fan, kan jag sitta och kolla på den här skiten? Det var ju för att jag var tvungen att få reda på vem som gjorde det. Världens sämsta skitprogram kom undan med det. Jag satt där och funderade, fan gjorde det? Och så var det någon tjej som jag tyckte hon fan misstänkte. Så det måste vara hon som gjorde det. Men då mitt i jävla programmet, tror ni inte fan hon blev mördad? Jag bara, aaah! Irriterande! Vem fan var det som gjorde det? Och så jävla synd om henne, för hon var lite så fet och så hade hon precis börjat träna, satt i en sån roddmaskin och då kom mördaren och ströp henne. Precis när hon hade tagit på sig träningsläder, liksom tagit förbättra sig själv, så jävla onödigt då att gå till träningslokalen. Så ska ni mörda mig så gör inte det när jag tränar, vad fan. Fantastiskt, du kan väl göra det när jag har kul istället. Ja, nej, men det var oerhört frustrerande att titta på det programmet till slutet då, för då sa de så, det var fastighetsmäklaren. Jag kunde egentligen stänga av, så det var ju skönt. Jag kan fortfarande njuta lite av det faktiskt, att jag fick reda på vem det var som gjorde det. Den här fula jävla byn. Midsommar, det var, undrar jag också, vad fan heter den Midsommar för liksom? Men det var inte så konstigt som jag trodde, för jag kollade upp det sen, att det finns ett litet sånt county i England där alla byar heter så. Annada Pingst. Snack norr om den är liksom fettisdagen. Alltså Midsommar där någonstans, där alla morden sker. Så det var inte alls konstigt. Kunde man tro. Ja, kvinnor, visst är de härliga kvinnor, va? Inte lika härliga som människor, men de är härliga kvinnor. Tills de blir gravida, va? Lustigt, aldrig någon som vågar hålla med mig där. Nej, visst, vi säger det. De blir exakt samma efter de är gravida. Och sen när de fött barn också. Innan däremot, underbara människor. Ja, men jag har en bevis som jag tror vi alla kan hålla med om, gravida. Alltså herregud, de är så jävla snåla med att man inte får ta på deras mage. Gnäller alltid på det, om de vill ta på min mage. Ja, det är väl klart jag vill det. Men putar ut och det är ett jävla alienliv där inne. Det är klart man vill känna fan.
Så gravida kvinnor är som så här, har en söt kattung. Bara, ingen får klappa den. Det är bara jag, min man. Fan har ni mage. Vi, om vi killar hade kunnat bli gravida, då hade ni fan fått känna på vår mage. Det lovar jag. Vi hade fan inte snålat med det. Vi hade kommit in i ett rum och så bara, hallå, vill ni känna på min mage? Nej. Känn på min mage! Kom här, känn på den här i hälen som ligger där. Och så kan du känna vidare så här borta i sådana armbågar kanske. Vänta, vänta. Där kommer sparka, känner du det? Ja. Alltså en jävla gravidnörda som kunde berätta precis allt om hur magen expanderade. Och... nu är det sånt med en clementin här. Det är naglar grejer. Det är mycket med min mage hela tiden. Så någon hade fått säga, kan vi snälla prata om något annat än din mage? Ja, vi kan prata om mina höfter. De expanderar också rätt mycket nu, va? För att det ska komma ut där. Men det är inga problem sen, för det drar ihop sig, va? Och det är med rätt träning och kost så kommer jag bli fit igen, så det är inga problem. Så det hade kanske varit lite jobbigt, va? Om vi killar. Kanske skönt att ni är så restriktiva med era magar. Ja, tjejer. Jag ska inte klaga för mycket. Jag gillar ju sport och så, va? Men jag har alltid undrat varför det behövs en domare. För om du tar fotboll till exempel, då är det 22 stycken spelare som... Och alla kan reglerna, va? Det är inte det det handlar om. De borde kunna vara överens om, ska vi alla spela idag och ingen fuskar? De bara, jag är ledsen, det går inte. Ja, men säg så, ingen lägger fälleben och tar det med handen, säger du till. Nej, det kommer inte hända. Jag kan inte fuska. Okej, okay, du får ringa en domare, säger de då. Och så fixar de dit en domare alltid. Och det tar ju fan aldrig längre än 10 minuter innan de springer fram. Och bara, vad dålig du är! Vad dålig! Så hade jag varit domare, jag var så, fuck you! Jag behöver inte er, ni behöver mig. Jag sticker här nu och det ska vara det jävla tjafset. Så man skulle hjälpa dem att flytta. De sprang fram till mig och bara, vad dåligt du bär! Ja, okej. Okay. Då är jag inte här då. Herregud. Jag tycker fan synd om domaren. De får alltid så mycket skäll. Om jag hade tvingats vara sportdomare så hade jag valt tennisdomare då. För de har sån jävla hög stol. Du kan sitta där uppe och kaxa sig hela tiden. Så bara, vad säger du? Va? Hallå, stick. Så bara häll ut vatten på dem. Ja, men stå inte där då. Bak till baslinjen. Försökt leta också på loppisar efter tennisdomarstol. Det finns aldrig. Det var coolt att sitta hemma där uppe som en sån kung. Bara. Ni andra städer. Jag hör inte ens vad ni pratar om. Så, jag läser. Käften. Tennisdomar, de har sån jävla power där uppe. De sitter och har roliga saker att säga också. Ni vet, 15 och 40 och 30 och sånt balt liksom. Och så kul att de alltid måste säga vad det står. För att annars glömmer tennisspelarna det. Okej, okay, tar. Och sen så har de den roliga grejen, de kan säga dubbelfel. Dubbelfel! Och de bara, jag slog bara bollen i nät. Ja, men du är ful också. Jag står bak med dig där. Kan du stå. Tycker du kul också när de får säga så, nu är det fördel Djokovic. Tänk man, vad är det för fördel? Vad har han fått för fördel nu? Då är det att han leder med en poäng. Ingen jättestor fördel. Sa jag inte heller, så bara fördel. Så är det fördel att leda med en poäng. Det var kul om någon gång hände något stort så att någon tappade ett ben eller någonting. Då man kunde säga, stor fördel! Jättestor fördel till här med båda benen. Ja, det här har varit helt underbart. Det är fantastiskt kul. Jag tänkte avsluta lite allvarliga bara så innan vi får gå hem och så. Men för att jag tänkte vi kunde diskutera lite kort kanske. Lite grann i alla fall. För jag läste den här boken, Aron Flams bok, Det här är en svensk tiger. Och nej, det har jag såklart inte gjort. Jävla tråkig bok. Så tack så mycket för mig.